Ja, vi ska gå under jorden nu. Jag har varit lite högre upp. Mikael Lugest heter jag, är dräneringsplanerare på Lantbrukssällskapet. Jag jobbar nu i 3 år, så relativt fast. Verkligen intressant, måste jag säga, det här med dränering. Och betydligt mer utmanande än vi har kunnat tänka att börja det här jobbet. Vi delar på ett sätt, Rainer och jag, att jag tar lite om det här investeringarna, investeringsstöd här i början, och ska jag passa på att göra lite reklam över en produkt som vi kallar till Heiman i sikt. De som har dräneringskartor så kan ju ha en hel mapp någonstans i skrubben eller vad ni nu har, men då har man möjlighet, om man har samlat skiften, till få på det här sättet på en stor plansch. Det här har jag fått lova Thomas Långgård att vis. Vi använder en marknadsföring. Han kom en hel bunt med det här gamla kartor i våras. Speciellt där stället var 25 hektar med det här 5-6 system som jag satt i ett. Och sen när Rainer planerade en del av det här, och sen när jag renritade en del av det här. Det är ganska många streck här och siffror och data, men trevligt att se på. Kan säkert vara bra om ni har någon praktikant eller något, så går ni bara, dricker ni kaffe och visar till det, ska du fara och fastgåda, har det brunt i det, hur det ser ut. Så det här kan ni komma och lue på lite i något skede. Om vi börjar med de här goda nyheterna, det var ute här tidigare i vår, så var det lite oklart med och jag ska gå med investeringsstöd. Vi har pratat ända sedan i höstas att eventuellt kommer att stiga. Här i februari, mars så är väldigt dåligt ut. Det kom sånt budskap att det kommer inte till höjas nu. Men mitt i allt så kom ett mejl här att 24 så godkändes en ny förordning och investeringsstöd för täckdikning höjdes med 5%. Och det som var bra var att de som lämnar in stödansökningarna till 15/3 så får också det här högre stödet. De förlängde här behandlingstiden på NTM-centralen och tog med de här som var inlämna i mars. Så det var ju en positiv överraskning. Det som är däremot negativt då, så är det här miljöersättningen för under bevattning och reglerad renering, så det var sista året och i år som man får för den här stödperioden. Så anläggningarna skulle måste vara laga första i 5:e i år. I praktiken så i euron så är det 1,44 man kan få per löpmeter. Och det funkar på det sättet då att man räknar ifrån med om man tar det här reglerad renering med 40%, så från 3,60 som är riktkostnaden. Praktiken så kostar det mot 5 euro, men det här är beräkningsgrunderna i det här stödet. Ska du ha teknika till hösten och så ska jag lämnas in för 15/8. Och helst då genom det här berömda hyrresystemet som ni har hört om. Lite smått, men jag har ett exempel på vad det betyder euro för en plan här. Jag har en dräneringsplan på 8,39 hektar med reglerad dränering. Så totala kostnaden som jag räknar ut på det här så är knappt 30 000. Där ingår precis salting, planering, gruset och så vidare. Och reglerad dränering och brunnar alltihopa. Så när man räknar ut det här bidraget då, vi har löpmeter, täckdike och det här stödet så, och stöd för reglerad renering, så skulle stöd eurorna för det här bli 8,5 000. Så i verkligheten då så blir det ungefär 29 om man jämför det här knappt 30 med det här bidragsprocenten. Det här varierar från skifte till skifte. Har vi ett väldigt platt skifte med där det räcker med ganska få reglerbrunnar, så blir ju effekten bättre.
och billigare per hektar. Så, ungefär så här. Det här var den här kartan som jag visar här vid Heimann i sikt. Som förutsättningen för det här var egentligen att Lantmäteriverket släppt sina flygbilder helt fri. Så nu får vi använda egentligen vem som helst som har möjlighet så kallad ner flygbilder. Och det är då i koordinat, så då vi mäter med vår GPS och planerar och ritar så kommer det exakt på rätt ställe också på den här flygbilden. Så det här underlättar vårt jobb väldigt mycket. Och varför det här nu då? Det är lite lättare kanske att hitta. Ska jag säga om du har ett ställe där du har varit så ofta eller har köpt ett nytt skifte så är det enklare att se var de olika sakerna finns. Så här är nog för att underlätta jobbet och då vi planerar och så har vi börjat sett med egentligen kartor och på flygbild. För vi har fått väldigt bra respons för det här. Det är väldigt tydliga de här kartorna. Betydligt bättre än det här vita bakgrunden. Vad annat? Vi har fått en ny sån där broschyr som heter Åkerteknikning som dräneringsföreningen då i Finland i Helsingfors har tryckt upp. Och det här ska ni få sen då Rainer har pratat. Så vi håller koncentration. Så allt det här jag har sagt förutom det här så finns i den här broschyren. Allt från planering, själva arbete, finansieringen, skötsel av täckdikningen, stormreglerad dränering, under bevattning och så vidare. Så det här är faktiskt ett bra häfte som har blivit tryckt nu som ni får se. I samband med kaffe så kan ni komma hem, det borde räcka. Ja, det kan göra så. Riktigt benfärsk. Så har ni, vi basar ju över en sån databas med kartor, så är ju väldigt många nu här på våren som fick nys förstås om att nu måste jag få reglerad dränering på, man har en brunn eller kanske ett gammalt system med underbevattning, så där har man till och med bara kunnat sätta ett sånt förhöjningsrör som jag ritar i och sökt stöd då för det här underbevattning eller reglerad dränering. Och den här är ju faktiskt ganska lukrativt det här stödet, 250 euro per hektar och 70 euro per hektar för reglerad dränering. Ja. Ja, kan nog sluta. Ja, mitt namn är Rainer Rosendahl och jag arbetar med Mikael på Österbottens svenska lantbrukssällskap och jag är väl bekant för de flesta här i salen ikväll. Och jag ska vara ganska kortfattad här inne, men ute på fältet så ska vi gå lite djupare ner under markytan. Och temat för mig ikväll så är då dränering överlag och markstruktur. Vad finns under plöjningsskiktet i marken? Och jag har också, som Mattias hade, några bilder ur en by på ett skifte i svenska Österbotten. Och tyvärr har den här odlaren måste ta sig ut på skifte och gjort ganska stora skador på de här ställen där han har varit ute i åker. Eller som vi kallar för packningsskador. Strukturförstöring helt enkelt. Och då kan det se ut på det här viset, på hösten eller ganska skörda, så är helt kaos ut i åkern. Det här är ur verkliga livet, men det var en åker som jag körde förbi där barnen hade lekt med traktorer och diverse andra redskap. Men det var så i ögonfallande vad det sysslar med. Och det kan ju verkligen bli på det här viset. En annan aktuell sak så är ju sura sulfatjordar som vi här har här nere i högra hörnet. Kombinerat med bra struktur i jorden på våra sjöbottnar. Så
En potentiell sursulfatjord ser ut på det här viset. Och förhoppningsvis så ska vi få se i fält ikväll när vi far ut och går på djupet. När den här mörka jorden har syresats så blir den så här strukturerad och fin. Så är nästan som att slå sockerbitar ur ett pulmopaket på marken. Så bra struktur bildar det av våra bördiga sjöbottnar som vi har här i landskap. Men om det här pratar jag desto mer, vi tar mera på fältet. Och istället så ska vi se lite på grundtorrläggningsbidrag och rörläggning av utfallsdiken. Som är ganska populärt och en verkligt bra åtgärd. Det här grundtorrläggningsbidraget så är inte investeringsbidrag utan är pengar ur Makerafonden som beviljas till det här. Så jag har helt annat ansökningsförfarande än investeringsbidrag för täckdikning eller reglerad dränering. En helt skild penningpott. Och sökande kan vara 2-4 markägare. Varför det? Jo, de beivrar att det ska bli ett projekt. Alltså lite längre rörläggning. Och är det mer än 4 markägare blir det en grundtorrläggningsförrättning. Betyder att det blir en stor, dyr operation. Så man beivrar det här förfarandet med 2-4 personer. Efter varandra. Grundtorrläggningsbidraget så är 40% på värderad kostnad i rörläggningsplan. Och med goda skäl kan man få ytterligare 40%. Vilka kostnader det är? Det är från vi börjar planera, gör terrängundersökningen, gör planen, gör arbetsutpålningen, köper materialen, gräver ner dem, fyller igen diket, kör jorden. Allt det värderas och på det beloppet så får du 40%. Har du det här erosionsproblem i utfallsdiket, botten kommer upp eller kanterna sätter ut i diket och du rörlägger. Så har du goda skäl och kan få ytterligare 20% i bidrag. Så totalt 60%. Miljöåtgärder i samband med rörläggning. 100% bidrag. Det kan vara större slambassänger eller en våtmark i samband med åtgärden. Och har man inga miljöåtgärder så är det max 30 plus 20 eller maximalt 50% i bidrag. Officiellt heter det att de ger bidrag på rör med en inre diameter på upp till 400 mm. Men här finns också klausulen med goda skäl, alltså nyttan är verkligt stor. Så kan man också få större dimensioner. Vi har fått bidrag på rör på upp till 800 mm inre diameter. Sen kan man lyfta de här pengarna i flera rater. Men huvudregeln är att kvarstoden som lämnar innestående tills är helt klart så är 20% av det beviljade beloppet. Och sen beviljad stödprocent enligt procent på kvitto. Så det är väldigt viktigt att spara alla kvittanser och föra arbetsdagbok på samtliga åtgärder som man gör för det här jobbet. Den här arbetsdagboken så kan då till exempel vara arbetare eller odlare själv 15 euro per timme och maskin, traktor, schaktblad, kärra 30 euro per timme. Så totalt 45 euro per timme. Det här ska utföras inom 3 år från beviljandet. Så man behöver inte börja omedelbart utan under en 3-årsperiod kan man förverkliga det här. Vi planerar i Svensk Österbotten ungefär 3 kilometer årligen rörläggning. Så kommer det ju alltid frågan, hur fungerar det? De slammar väl igen och
är det något problem. Men verkligheten är faktiskt det att vi har inte hittills haft ett enda rör som har slammat igen. Som nu har kommit till mina öron. Hur gör man då den här rörläggningen? Oftast så monteras det i slänten, i fast mark, inte mitt i dikesfåran, om ett större dike med lös botten och med riklig slammanhopning, så lägger man röret i slänten i fast mark. Och blir det en längre sträckning så är huvudregeln 60-100 meter mellan granskningsbrunnarna eller i rån mellan markägarna, om det är flera stycken, dit man ansluter täckdikesutloppen så man har koll på täckdikningen från kontrollbrunnen. Är det ett mindre dike så kan det ju faktiskt sättas ner mitt i diket. Och gamla utfallsställe är ju alltid en naturlig samlingspunkt för ytvattnet. Och därför görs det alltid endera med ett tätt rör och ett dräneringsrör för att torrlägga kanalen. Eller om med ett mindre rörläggningsrör upp till 315 mm så kan man ha dräneringsslitsar på det här större röret. Så man har två funktioner i röret. Då har man dräneringshål klockan 10, 12 och 2 i röret. Så då dränerar det och för bort det här vattnet. Många tar sig ju ofta för huvud och funderar, varifrån ska jag få massor och fylla det här jättestora utfallsdiket? Nu ett knep som vi nu ofta använder är stora rundbalar. Alltså en rad med rundbalar i diket. Och efter det så hyvlar man från sidorna kanske på 10-15 meter från 5 cm till 20 cm material ut i diket. Och då är det oftast fullt. Så man behöver egentligen inte köra något tillskottsmaterial om man inte har. Här kommer vi till en jättesårbar punkt. Intagsbrunnen till rörläggningen. Om man har problem med rörläggningen så är det här. Varför? Om du slybekämpar eller slår släntarna så följer det gräset eller fliset från videbuskarna med vattnet fram till brunnen och så täpper det till ingången som ska in i brunnen. Och så stiger vattnet och då finns det nog ett hål här uppe i brunnen också, men är det riktigt mycket så kan det täppa till allt. Så det måste kollas varje vår och varje höst, minst, att det här är fritt. Då är det no problems. Ännu kort så har vi ett nytt projekt som vi kallar Vimla, som är förkortningen på vatten och människan i landskapet. Det här är ett miljösamarbete mellan Sverige och Finland, eller Botnica Atlantica Interreg. Och där NTEM-centralen i södra Österbotten är med. Och ni har säkert hört talas om vårt försöksområde på Söderfjärden, Katemas. Det ingår nu i Vimla. Vi byggde det här försöksfältet 2010. Och nu fortsätter det från och med i höstas ända till 2018 så kommer vi att följa med de här olika regleringsåtgärderna. Och vi kan dra oss till minnes det här torra året 2014. Så hade vi per försöksområde försöksrutor med gödslad och ogödslad mark. Och där gjorde då Stefan som underbevattnade en körd på gödslade på nästan 16 och på ogödslade 3700. Så hade vi Arne med enbart reglerad dränering. Fick en körd på 5300 och 3100.
så hade vi Tom, stackaren som inte fick reglera eller underbevattna. Så han fick då 4900 kg på samma fält. Och den ogödslade så var 2400. 1000 kilo i skillnad ett torrare år med underbevattning. Och med enbart reglering 400 kilo. Och det är ju verkligen på det sättet att vi odlar ju verkligen för en marknad och det där och det är viktigt tycker jag att är det minst lika viktigt som vi funderar på det här att vi har teknikningen och skick och växtskyddet. För det är ju det andra förstås att vi måste också producera mängd. Men vi lever i en så turbulent marknad och volatil marknad som man säger. Så det är jätteviktigt att vi det där som också som odlare följer med och försöker bilda oss en uppfattning. Vi kan inte styra så mycket men vi kan genom våra val hur vi agerar på marknaden så, och att vi är medvetna om de möjligheter som vi kan så det där så kan vi göra en hel del. Och det där, det här är ju, varför jag nu är här, då sen är ju det att vilket jag tycker är otroligt fint, att det här är ju ett samarbetsprojekt, det här greppar marknaden Österbotten mellan ÖSL, ÖSB, SLC och Yrkesakademi i Österbotten. Och det där och jag har jobbat med greppa marknaden projekt i Nyland redan i 10 år, eller alltså 10 år, sedan 2010, så att dryga 5 år. Och i Nyland så har vi alltid, varje tillfälle som vi har träffat så har vi diskuterat marknadsfrågor. För vi har tyckt att det är bara så att det blir allt viktigare att vi inte bara odlar för att kanske mamma och pappa eller odlar tidigare utan vi också har en tanke om att för vilken marknad och varför vi odlar. Och det där, och det, i grund och botten är det ju ganska enkelt. Och det där, och det som jag har liksom betonat hemskt mycket i Nyland och tycker jag här också det är att vi som odlare så följer med de här odlingsprognoserna både globalt och också våra inhemska prognoser. Och vi lever ju i en så kallad öppen marknadsekonomi och när det gäller spannmål så är det en hård öppen internationell global marknad som styr prisbildningen. Så också fast vi är Närpes så måste vi vara intresserade av vad som händer i USA. Till exempel USA är ett land och Chicago-börsen där priset på spannmål sätts och så påverkar det vår där börspris i Paris i Frankrike och så påverkar det priset här i Finland. Det är bara på det sättet, de går helt hand i hand. Och det är ju de här förändringarna i prognoserna som skapar de här prisförändringarna. Och det är ju så att det där att jag hoppas ni nu kan, det är mycket små siffror, men det där, jag har redan då, under flera år så har jag, det är inte något vetenskapligt överhuvudtaget, men jag följer en gång per månad priset på spannmål. Och som vi alla vet, så under flera år nu så har vi haft en sån prisnivå på spannmål som inte täcker produktionskostnaderna. Och det är ju verkligt tufft liksom på våra gårdar. Men min poäng kanske nu att koppla det nu till dagens situation är det att det är speciellt två tider på året som vi är speciellt utsatta som odlare på marknaden. Alltså i en marknadsekonomi. Och det är just nu på våren när spannmålshandeln och uppköparna vet att det på kommande är en ny körd och vi måste tömma våra lager. Och en sån sak som vi har försökt jobba med i Nyland mycket, att vi försöker bilda oss en uppfattning om att hur vi står i förhållande just till den internationella prisutvecklingen i Finland. Och nu är det så att om vi tänker på sedan förra hösten så har vi kan bara tycka vad vi vill om priset, att det är dåligt, men vi har haft ett ganska starkt pris i förhållande till priset till exempel på Parisbörsen, som är det som jag tycker att vi ska titta på. Och då är det en kvarnvete-notering, så den är ganska intressant om vi vill titta på vete. Att titta på vad är det för pris i Paris på kvarnvete, alltså livsmedelsvete,
och vad är priset här i Finland. Och hela hösten och våren har vi legat bara kanske 10-15 euro under. Medan kanske historiskt ligger vi kanske på 20-30. Men nu tittar jag just riktigt dagens notering. För det första, jag har lite nu, jag tog notering i morse, ja det är fredagens priser. Så ser jag att det är en ganska stor spridning i priset. Det betyder liksom att det är lite vilt på marknaden så att säga. Men också skillnaden har ökat. Att jag tittar till exempel nu på det där 136-147. Så när vi i dagens läge har på Parisbörsen 169,25. Så nu mitt i alltså är det där sämre priset minus 33 euro under. Och det här bättre priset 22 euro under. Men det där gapet har vuxit. Och min tolkning och min ska vi säga slutsats är egentligen den det att nu är det liksom köparens marknad i det här skedet när vi börjar närma oss den nya säsongen. Och det där precis. Så att jo. Och den här, jag vet inte om det här syns nu ända bakåt, ditt bakaste rad, men det här är då prisnoteringen för kvarnvete på Parisbörsen. Och som ni ser alltså nu så det där, det här är då ett år, men om man tittar på en längre utveckling så vi har ju en lång tid redan har priset varit sjunkande. Det beror ju bara på det att vi odlar i världen mera spannmål än vi konsumerar, vilket betyder i bara sin enkelhet att vårt lager globalt så ökar från år till år. Så det, och i en sån situation som vi också befinner oss för tillfälle, att nu ser skördeutsikterna globalt jättebra ut, så betyder det att på kort sikt, eller under det här året för tillfälle, så ser vi inte heller någon ljusning i sikte. Utan, men om ni tittar på den där gula, ni åtminstone som sitter här närmast, så ser att Parisbörsen, den här Chicagobörsen har gått så här lite upp och ner och hållit sig på en mycket låg nivå. Men den gula linjen som är då den här Parisbörsens notering, så på grund av att för tillfället, ni har säkert läst om att det är ganska mycket det där, hela dåligt väder så att säga. Mycket regn och det har kommit hemskt mycket regn i Europa. Så har det här Parisbörsens pris så verkligen reagerat positivt. Så alltså på några, under maj månad här så har priset stigit kanske med nästan 20 euro tonne. Och där är orsaken. Men det där, jag skulle ändå säga att man ska inte dra för långgående slutsatser av det här, för att egentligen när det gäller spannmålsproduktion så är det inte vattnet som är problem, trots att vi pratar om dränering och det är viktigt att dräneringen fungerar, utan det är nog torkan som är problem. Att, och som vi sa ur dina också, att om vattenhushållningen fungerar så då blir det skördar. Så är det. Så att det där, ja, och sen det där, jag ska gå vidare när vi har lite tid. Det här är egentligen det som jag tycker är så åskådligt. Om vi tittar på världens spannmålsbalans så ser ni den där svarta linjen där. Den visar då att under de tre senaste åren, och det här, nu talar vi ju om det kommande spannmålsåret, heter 2016-17, så ser ni att den är svagt stigande. Det betyder att de globala lagren av spannmål ökar. Och det förstår var och en att då kan inte priserna stiga. Det finns, det bara ökar och det där utbudet är större än efterfrågan. Och det ackumuleras år på år. Men marknaden är mycket labil när det gäller spannmål. Så, och vi lever ju en sån, de här månaderna just är otroligt viktiga, juni, juli. För om det är något problem med torka till exempel så är det nu som det kommer fram. Och det där, och det behöver inte vara mycket störningar som påverkas
kan marknaden påverkas ganska mycket också. Och här är bara samma gällande vete, ni ser pilen uppåt. Och här på majsen, men den här skalan är inte så liksom så, om ni ser det där, det ser mycket mer dramatiskt ut vad det är, utan man kan säga att majsproduktionen som är den andra grödan som egentligen avgör liksom spannmålsmarknaden, det är vete och majs som är de stora grödorna som vi som odlare ska hålla koll på. Kunskap är makt, alltså jag betonar det vikten av att man följer med och använder olika källor. Vi har ju spannmålsbranschens samarbetsgrupp, är mycket bra, där vi har jobbat mycket i Finland då med att också göra information som riktar sig till odlarna. Man kan prenumerera på ett nyhetsbrev, gå in på det här www.vyr. Tyvärr är det på finska, men man får det en gång i veckan i sin e-post om man vill. Sen rekommenderar jag också att om man hänger med på engelska, att till exempel, det här är också gratis, det här www.agritel.fr, alltså det är en fransk nyhetssajt. Men man får den, man behöver inte kunna franska, utan man kan få den det där på engelska också. Jag rekommenderar den, i ett nötskal en gång per vecka, eller varje dag de facto så kommer den här, och den är mycket, mycket det där bra. Vi hoppar lite över nu här. Ja, jag tycker, sen om vi tänker på den här inhemska marknaden, så vårt problem är ju nu det här är då fjolårets, och jag har för alla vete och havre och korn, men där ser ni samma problem. Med vete, den svarta linjen, slutlagret ökar. Och det, där, och det är också en ohållbar situation. Liksom. Antingen ska vi exportera mera eller producera mindre för att få bättre balans på marknaden. Annars så kommer inte situationen att bli något bättre. Vårt pris kan inte bli bättre i förhållande till börspriset om vi inte får en bättre balans på marknaden. Får jag fråga? Ja, fråga. Har du koll på rödvete-situationen? Vi har ju de facto inte fått riktigt mycket brödvete de två senaste åren. Nu kan man väl nog säga att i år hade vi otur nu med att det här försörjningsberedskapscentralens lager såldes ju ut. Det har sålts, det har liksom, man har minskat på det här, lagstiftningen ändrades ju, vi hade ju jättestora krav liksom i lagstiftningen att vi ska ha försörjningsberedskapslager. Men nu har man 125 000 ton kommer man att sälja ut nu till sommaren. Och det är nästan allting vad liksom bröd ser. Det har stört marknaden. Men som jag sa, att observera vad jag sa då i början, att vi har haft ett starkt pris. Alltså priset har varit dåligt, men vårt pris på brödsed, jag jämförde ju vår vete, alltså det är brödsedspriset och Paris kvarnvete. Så skillnaden var bara 10-15 euro. Och det är historiskt sett bra. Bra pris. Man behöver inte tycka om det, men i alla fall. Och här ser ni, så är lite tokigt nu, så är liksom i vägen hela tiden. Här är havren, och det där, jo, och det här är det som jag tycker att det är jätteviktigt att vi alla har koll på. Den här skillnaden just mellan det här priset på börsen och vårt. Man kan själv liksom börja lite följa med det, så man vet att lite hur man står. Och här ser ni att 2015 jämfört med 2014 i övre så har skillnaden varit mycket mindre. Som ni ser att här, den här nedre kolumnen här så har skillnaden rört sig mellan minus 7 och minus 20 i den här mycket ovetenskapliga som jag har nu bara gjort. Alltså det är inte något vetenskapligt, men i alla fall det tycker jag är intressant. Medan då 2014 så kunde vi ligger till och med 45 euro under börspriset. Det är alldeles för mycket. Det är alldeles för mycket.